Håll den. Thank you.
Ni behöver ett vapen. På en väst. Spänn fast höger. Vänster. Kontrollera utrustningens nummer och identitet. Exempel. Grön 7. Green 7. Tyst! Vapnet måste... Vapnet måste hållas med två händer för att fungera. Så här. Inte så här. Skjut dina fiender. Undvik att träffa. Sikta mot dina motståndares fem träffytor. Axlar, bröst, vapen, rygg. Om du blir träffad, slutar vapen och utrustning att fungera i 7 sekunder. Efter 7 sekunder är utrustningen aktiverad igen. Activated. Return to battle. Återvänd till striden. Känn ingen fruktan. Tveka aldrig. Håll alltid vapnet med två händer. Ni är nu färdigutbildade. När startsignalen går har ni 20 sekunder på er att gömma er. Är ni redo? Yeah.
Det är precis det jag vill ha.
Jag kan nog ta av dig jackan, Bille. Satsa! Okej! Nej! Så vi hittar ett rekord som vi kan försöka slå. Det händer inget med. Pajkastning mot en person. Så skulle man stå 7 meter ifrån. Oj, jag träffar! Och så skulle man... träffa i ansiktet. Okej, nu börjar han. Jag kastade 90 pajer. 7 träffade. Okej. Okay. Vi försöker slå det rekordet någon gång. Nej, nu. Jag trodde det där alltså, kan vara några äckliga fläckar. Ja. Stå ja, men utifrån. Det går rätt långt att vi tar bort. Ja, ja, okej okay då. Det går inte lätt alltså. Det är så stort nu, det händer ju inget till. Ja, det är nog ganska bra kraft i den här rackaren. Jag väntar. Wow! Jag hittade en sängarskog som går till land. Visste inte jag att de var så stora, de där färgerna. Det visste inte jag heller. Där träffar jag igen. Tack Jule. Kan du ta hem till mamma? Jag får. Vad gör du? Tack. Akta den nu. Titta, de var riktigt stora.
De ser ut som buggy, ser du? Nej. Men de ser coola ut i alla fall. Det sa jag. En säkert. Japp. Då får ni backa då. Ja, det kan jag springa runt här i skogen. Det måste jag ha pengar på. Utan håll på det också. Anton ser det blir. Han har lavt hängslen. Det är inte så inne nu kanske. Nej. Du sitter riktigt. Vi köper en sån här hängslebralle till dig när vi sågar ved i skogen. Jag såg aldrig ved i skogen. Du får hänga med i sommar, nu är det dags. Nu är det 12 år. Lite mot den, ska du bara ta en jacka. Det är korvar bland armarna så kan vika upp den som inte behöver försöka. Precis, den här känns stort alltså. Det kan vara stort. Det är bara jag att den är. Och jag ska ha pengar. Då ska jag nog vänta lite. Jag känner stor. Det är nog lite svårt att springa runt så här i skogen och jomma sig. Ja. Jag kan. Oj. 10 år har vi någon som spelar pengar. Jag kan ha nästan jackan. Vi går bra till oss ibland. Nej, jag har inte. Pengar. 10 år. Nej då. Pengar är coolt. Pengar. Så har vi 5 skogsbarn i skogen. Vem spelar då? Okej. Det ska vara. Vi är vuxna var med då, eller? Ja, fast då får ni inte skicka. Nej, ni får inte. Ni bara duscha. Lite ska vi se. Skaffa i sig. Det var väl det största ökningen, tror jag. Det är korvbarn, det är bara dråk. Tänk att ni har luvorna på när ni kör då, va? Så nu sitter ni i en gallerbur då. Ska man inte ha igen? Nej, du har inte igen. Men ni sitter inspelade. Det är roligt. Det där, kör vi den. Go, let's go. Livorna kan ha på dig, det är skvätt. Go. Ja, så är det som värsta mongo. Nu är det Counter-Strike, alltså. Counter-Strike. Counter-Strike. Oh, du går mest på en. Ska jag lika upp andra på en? Ja. Alla Billy, du sitter och du har värsta kontakten. Mm. Kolla på Billy den. Vilken skön syn alltså. Tänk om man gick runt. Jag tror jag väntar lite innan jag ska paintball. Ska vi ha på Stora Högaskolans dag så ska ni komma ner till fyra. Men paintball, där får inte paintball. Nej. Nej, de ska man krama. Nej, de ska man aldrig. Hallå, det är ni Anton. De ska där som har pussat alla frösnar. Ja, jag vet inte. Han siktar på högt betyg sen, eller? Ja, okej. Han siktar på högt. Vill jag också göra. Det är farligt för att han har lurerna på sig. Ja, farligt. Jag känner mig tung idag. Den här dagen. Jo! Och sen skapar jag bilen och bara... Jag tänkte köra om den här. Den är... Jag tror jag ska vänta till den här bilen. Han har inte pussat bussen, va? Nej. Nej, det är bra. Nej, bara 5 gånger. Vad jävlar. Jag skulle ha paintball. Ja. Och jag hittar en bil. Och jag hittar en. Kom nu grabbar, de väntar på er. Jag hittar en med väldigt... Åh, shit! Det här var skitmål. Jävlar! Det är nog paintball värsta jag har. Ja, tror det. Har du prövat den någon gång eller? Nej, jag har haft. Jag har haft en sån pistol men jag hade ju aldrig något krig med. Nej, nej. Det var faktiskt skit. Och jagar rådjur. Jag är ett jul i fejl.
vad som är bra. Alltid lättast bästa vägen att köra längst in i kurvan, för om det är väldigt håligt där eller om det är väldigt ledigt där, så får man inget fäste där då. Då kör man lite längre ut istället, så man slipper köra den här värsta vattenpölen om det nu är det. Så det är en vattenpöle som är direkt på den, men om det så går det. Det är en bra grej att veta. När vi kör sen då, så är det bara en gas och broms. Och släpper man gas så bromsar bilen ganska fort själv. Så det är inte det att den bara rusar iväg och kör. Är det så här att ni kör upp banan, skulle det göra så att ni slår runt med bilarna, det kan hända, det händer på gången. Men det är ofta som man kör fullgas och så kör man in i kurvan och så svänger man till med ratten. Då kan den gå upp på två hjul eller så där, va? Men det är inte ofta det händer. Men det är inget farligt. Det är nämligen så att vi sitter fast i det mötet. Så vad säger man? Sätt om den hänger på det. Nej, jag hänger inte. Sätt fullgas. Så kommer vi ut, springer vi bara ut och så välter vi runt igen. Värre än så är det inte. Ingen panik, det är som vanligt bara. Ja. Det är absolut inget farligt alls. Det viktigaste är att ni ska inte sitta jättemot dessa bältar, för man ska röra er. Så om det är så att ni är väldigt korta så kommer jag sätta någonting bakom er. Bara sätta på plats lite kläder på bakom där, så ni får inte komma in fram bara. Det är den där. Så får ni stoppa bilarna ut banan, så väntar ni bara så kommer jag ut och så. Allt man gör här på alla äventyrscenter och alla crosskartbanor och alla gokartbanor är på egen risk. Det betyder att dina hemförsäkring täcker alla skador med henne. Det kommer inte hända någonting, för de kör tävlingar och det är 600 kubik som kommer brösa. Crossbanor är 50. Jag tror att han inte får. Tyst, vi har pengar också? Nej.
Nästa år kanske. Ja. Jag har fått lite högre smärta än smärta. Ja, precis. Då måste ju de också vara med. Jaha. Ja, just det. De har 10 barn och ni har full magasin. Ja, ja, precis. Nu ska ni få igen det 12 år. Jag har inte de fyra med de så här små skorna. Men jag tror att han kommer glida ut. Ja, det är ingen vis. Ja, ja, exakt. Så man låter oss hoppa på det innan vi börjar gnälla efteråt. Ja, ja, exakt. Om vi kollar hans bil. Vi står bilarna och kryssat nämligen. Nej. Vi står ute och vi får börja producera egna grejer nu. Thank you.
nästa grinne är det först rätt, va? Det är det.
ganska pirrigt för juniorerna. Känns det som ungefär när man ska börja rullningsköra eller någonting, va? Det kan du tro. Väntar de på något eller? Jaha, det ser ju härligt ut. Jag ska filma när Jonathan kör iväg. Han får hallå, hej! Hej! Hallå! Koppling på då. Det är bara
klar Peter? Ja. Kan du börja träna? Okej. Kan du träna? Träna. Ja. Känner man skulle vilja pröva alltså. Ja vet det. Danne, gör jag?
Hallå Anton. Nej. Det är så bra. Två tester.
Jag tror inte vi får komma in på den innan så här. Det är det goda. Gratis ansiktsbehandling. Ja, ja, precis. Är det? Ja, ja. Det kommer ett gäng tjejer som ska köra. Okej. Förra året fick vi inte till lite material då, så vi kom på vattenpullar och vältade två banor då. Ja. Man har två banor som blir sönderkörda varje banor, för det ligger alltid samma fält. Ja, just det. Det blir alltid vattenpullar. Martin, ska vi ringa till den andra uppe? Han sitter ju så bra. Det är nästan inte jag heller. Kolla och se vad jag ser. Bryr mig inte om du sladdar in i någonting. Ska jag göra som du då? Nej, köra in i... Nej, inte så. Ja, men det var ju bara för Jont att köra ett in i mig. Åh, vilket svin. Ja, då. Ja, men, hallå, det spett upp så här mossa. Åh, jag vet. Där borta så var det en liten blomma. Jag sätter det som en blomma. Ser du bättre nu då? Men det var så här, så är det för skit. Nej, så är det illa. Billy! Ja. Vad du gillar att vi smutsar så här, är det här någonting för dig? Ärligt till dig. Bra massa. Du får se framför dig. Men herregud, jag tror inte de släpper in något. Har du det? Ja, du har snuten på mig så jag stänger på dig. Jag tänkte inte mer på dig. Jaha. Så att... Det är potten. En fungerar i alla fall, det är inte... Ja. Det är inte illa att en fungerar i alla fall. Han kör på bra, Billy. Ja, det är bra. Jag trodde inte han skulle... Han är lite harig ibland. Så. Ja. Jag sa ju till, han är... Tryck bara på bromsen i... Värsta fall då. Ja, precis. Han har anammat det. Thank you.
Jag kan hjälpa till istället. Ta bort däcken då. Håll in att man. Vad var det du sa till honom egentligen? Ja, det var det här med bromsen då. Använd inte den, sa jag. Han tog det som inte så mycket. Han är galen, Mille. Han är inte galen. Vänta, jag är från Billy. Jag vet inte livet ur oss alla. Billy kör på två däck. Han kör på åtta däck. Åtta, kallar du det åtta? Det är nog en rallykarriär på gång här nu. Ja, precis. Oh, shit, man blir helt giggig alltså. Kan inte du och jag göra det? Kör folkrace. Fjurfjällar och akkurat. Ja, för inte. Det är ju relativt billig sport. Ja, precis. Jag använder alltid. Där borde man kunna hyra bilar då. Köpa en för fyra. De måste ju sälja, vet du, när de har vunnit. Då måste de släppa bilen för 4 000. Det är galet! Ja, i däcken igen. Han är helt, alltså. Jag gillar det var skönt. Nej, jag tycker inte ni ska sitta innanför. Nej, inte det där med bilen. Nej, jag tror att han kör. Men då kommer han flyga in och bara, woohoo! Ja, han ger dig skoj. Det gäller att hålla sig på distans här när han kommer. Ja, alltså det kommer. Han bara drar i mer och mer för varje gång han åker huvudet. Ja, men det kan han ha. Det kan man komma till oss. Ett fall till. Något sånt här. Det är lite jobbigare då. Det är ett varv kvar. Det är bra attityd.
Vad sa han, sa du? Det är svårare att köra med ett öga. Ja, ja, ja. Varsågod. Trevlig sommar, Johan.